No, pappa har bilat sölina nyt oelta. Vad sa? No, vi kom inte riktigt in på affären. Så har talat mest om hälsovården och slaktat jag till Anna. No, hur skulle det här priset vara då? Vad ska jag få för att den blir värdelösa kärsinet? Ja, no, nu är det ju inte helt värdelös ängigt då. Priset är ju inte helt fastsläge, men nu talar vi om en par miljon, kanske 2,5. Miljon? Mark! Nu är det en tugg och allt jämt så till Roko. Här var kanske nog en tillfällighet skulle jag säga. Jag hade inte trodde att han skulle vara så det Roko. Han satt ju bara där och döv har varit. I fjol om somras var det ju hur bra som helst. Jo, men han var tastot sen, men rätt tastot. Nu är det bara här att vår klämper har lite bråttom. Här rör ju på sig inom kraftbolaget, så vi skulle ju faktiskt måste ha ett svar inom en vikon. Vad ser du då? Ja, no, om inte var någon handel så får vår klämper söka någon alternativ åt. Och vet inte vad som sker med dem i Hugo Atche. I värsta fall som sagt så var det helt värdelöst att få använda dem på toppen. Ja, jästos! Hugo är på toppen och han skulle väl måste komma bort vid det här laget. Här skulle jag säga åt här, Divina, att om ni skulle kunna få att igen och skåda så alltid som jag ska. Har det inte maten på heller och så glömt för räcker att det här. Tack ska du ha. Färdansk bobby. Nu skulle jag nu måste få att skåda etta då. Jag skulle väl måste tala med om det blir värdepapper så att det är en viss hejde sig lagad och värdelös. Och min armlös. Jag får skåda inte pappa, den alltså, så inte stena, speciellt med Arvi. Jag kommer på nytt om en vecka, säg nu hör till Lena. Jag ska nog säga, nog för att det minns, då gäller till Biva Karviset, då är det nog på alerten. Annars kommer det att fara och ta allt för körklart, som vi ska bo på hotellet. Axel Breir och Räva snäll som jag är. Men det här är nog min färgå. Speciellt inte. Och det är en dator naturen har mött sig där färgorna. Och ögonen min. Det har olika färgå för jag kan inte riktigt välja. Har du lagt in linsen min och? Kom inte och se att du med din lort och fingrar har lagt in min linse. Vi ser för mig och bergen inte ökar du. Och gästas vad jag har och benen. Hej, jag tar en ledig tjej till lån. Ska jag läsa en dikt åt det? Mitt hjärta bankar för dig Louise. Dina ögon får mitt blod tis. Här nog grönade Louise den. Hassuna frysaggregatet herra. Det ska bort fatig krombet att du vill ha konst från sig. Ge finns en brandlapp. Annette min kära, jag är en kyss nu sänder. Denna väntan gör att hela magen vänder.
Hörru, då ska jag ta dem till koltabletter som slapp åt och har maga för dem till pappas, vet du. Nu ger du hit min son! Man bara fattar det sen! Förlåt, det är så hemskt mycket, hon gick. Nej, den har fara med, men hon gick inte för det. Jag klarar nog med den här stöfakturor som jag hejtar. Fakturor, frakturor hejtar det faktiskt, Pörle. Så hejtar det faktiskt, men det är bra, för jag kommer full fart. Jag hejtar det. Gunilla. Annette. Ja, ni syster förstår jag. Du har nätet det. Johan! Johan. Ja. Men jag trodde det var en flicko. Han är min lilla bror, tyvärr. Ser ut som ni ska ha en ridkurs på gang. Geta är en riktig biskodöksnahåg. Vet du, jag har inte säkert. Lilla något så kommer det mot ridbisko att dörorna. Det här är lilla att hitta klösas och toskas. Hörru, vi har ett ridstall där vi är. Och nu är bro. Ja, gärna. Vet jag var ganska ofta och rida ett tag i Sverige. Men allt blivit så mycket där sista tiden. Nu har det varit mest Louise för hela slanten. Vi är skapta för varann, Louise, liksom julen och den stekta gris. Ja, varnar dig, Johan. Han vill inte höra på din lejlig diktre nu. Men det är nog bäst att inte ta surr åt dina ridstall, för det var ett fall för djurskyddsmyndigheten. Jag ska anmäla henne för OML, organsituationen för misshandlade lilla bröder. Om vi skulle fara ut, du skulle ju kunna visa mig omkring lite. Jo, men jag ska bara lämna paketet åt Hugo. Nej, han var inte inte jag kom. Jag brukar inte ta posten åt honom. Nu har det kommit ett paket som så Victor. Bara inte då skall att vi kolliderar jag. Nej, tror jag. Det verkar alltid vara någon som kan gå om det. Du har ju varit väl. Kan jag komma med? Även du är så klumpig på sådana spel. Det här nu. Inte en mamma pratar. Det är bara på skoj, men det finns fler och pojkar där. Finns? I Pormo? Ja, nu kan det väl hända. Jag bara tyckte att här som om inte skulle bry sig om flickorna här i Pormo. Och allihop hade gummistövlar, alltså. Ett nu är Pormo på ett sätt. Han stannar nu bara och skadar. Och Essie bor att iskan och skadar med fingret. Men Pormo på ett sätt. Han ska flickor och tag i om jag ska stena. Alltså svensk pojk har tagit det. Alltså till talabaran, Alice. Det händer inte någonting. Ja, hur vet man? Jag måste berätta en sak. Jag vet hur pojk som fick ha i det. Jag såg det förra sommaren. Jag vet att det var under muss och en sånt. Så. Nog för att det där finns mycket rymme. Berätt, vem är? Du har ju Reja och Friar. Friar och Friar. Det är sånt i kallsexjö för havet. Han heter Louise. Men han är riktigt skitstövel alltså. Han springer bak ett flickorna och tar på dem, så vet jag inte vad jag ska göra med dem. Men hörru, det är ju så. Du, vad heter Helena? Nej, jag är inte Helena. Ursäkta, jag säger inte riktigt bra. Gudrun är jag. Jag kom bara för att jag skadade Stina och Hilding, men det tycks vara bort. Ja, det är bort någonstans. Bandskrälla och städd. Ja, jag är alltså Göran. Jag är Stinas systruska. Ja, jag visst ja. Stina har nog berättat så mycket om mig. Vad nog sitt framme hon till när jag skulle komma så mycket. Men då gick det så det kan livet förändras, vet ni. Till rejst bort. Hon förstår jag här bra. Hon sände jag till mitt pack. Alltså man har vett i huvud. Att han nog pick och pack och flyr. De hade nog minst en all orsak till fara. Jag vet att jag en gång får möjlighet. Rent ekonomiskt tänkte jag nog ska allihop få på en langen rejso. Det kan det kosta så många mark till fara. På tre veckor som de får. Inte deras pengar fast det skulle vara tre år. Nu tror jag att alla lottovinnare funderar på att få jorden runt rejso. Lottovinnare? Nej, jag är ju klar förstås. Stina berättade mig samma åt mig. Hon sa ju nog att inte jag fick berätta åt namn. Hon hade ju nog säkert tänkt berätta åt det här.
Tänk Kerti, på ett lördagskväll sitter hej med soffa på att hon får 20 miljon. Jo. 20 miljon? 20 miljon på lotto, är det som vi allihopa drömmer om att köra upp Stina och Hilding? Nu vet ni väl? Ja, jag är ju klart att du vet det här, men jag är bara som att 20 miljoner är ju så mycket pengar här, men... Vad är... Hallå, vart tar du dig? Kom tillbaka, hallå! Oj, hopp, vad tomt. Det här kallar jag för semester. Pappa, är du dit? Ska vi komma och hjälpa dig? Pappa, är allt som vi ska? Men slipper du upp själv? Inte så hårt! Jag är nog försiktig! Vad är nu? Jag säger inte vad är ett garhäs och te! Får inte nog, pappa! Det här har jag fått upp i 60 år! Nu är här driver du nog för vad gar inte nu tar! Mitt gar är om jag spänder mig så till. Om jag skulle läggs ner! Läggs du ner så kom du över i från andra sidor! Allt du hit i det med handen! Hej, vad är skatt på smara? Det här var nog jag med länge. Nu har sitt sina bästa dag. Nej! Vem byttar i att du får allt och får med sprutar? Det sprutar en AIN! Jag har nog styrt det här förr! Har ni inte det nu med handen så ska jag trä på det här, Nomi! Nu har Kip, jag har mött sig länge! Upp! Ondans du och kvinnor, du måste åka om jag ska orka! Hej, jag har skarp på tornet! Rassigt! Där går vi gott om den drängen! Han är inte komma längre ner! Inte räckte vi oss åt det! Lägg benet på andra sidor! Andra sidor, har vi inte provat så rätt! Om inte gör så det så får vi nog ge upp! Då ringer jag öppna hjälp! Nu har du annat till en pension den på! Nu har vi förklara ordet här själv! Vad tog ni nu? Nu går vi inte! Ska du inte ta mig på med? Du måste nog gärna ta dig duschslams i den Hugo! Inte ett enat i mugg! Vad tar stöka? Jag behöver en duschvälvarna prydnad! Då är allt jämt samma sak. Här sprättar lös och då är det rent omöjligt att få tidigt. Oj, den människa ska vara så tillåko. Det skulle nog bodja som förr i världen. Boka över stupi. Ett i stupan kallar sig. Is nu inte pappa talassigt. Du vet ju att vi hjälper dig sådär. Jo, jag vet. Men då var så tillroko som jag är. Då är inte annan mutsigt i hänge julgräne. Nå, inte ätna roko än, Hugo. En neger! Ja, men Göran! Hejta negern Göran! Alltså, vad har du gjort? Du är ju helt svart! Negra är ju svart! Annars skulle ju inte vara negre. Ja, men törk inte i ärma! Törk inte i ärma? Men gästas i världen smetas ju het! Då skulle ju all negre vara smeto! Men inte här ju Göran en neger! Alltså, nu går du åt rätt ord! Jag tar inte din aning så länge! Du ser ju för hemskt ut! Men för helsike! För vad du giftade med att då? Det kan du med att du ska tvätta vit bara för att du läggs när spåret har svart. Ja nu, pappa, du har ju missförstått. Inte har ju Göran en neger. Nej men nu vill jag ha. Jag såg ju med ej i ögonen att karl var svart som kolli. Ha er vit. Nej men vänta nu bara tills jag har fått tvätta av sig. Ja, ja. Du är lika envis som mamma din.
Påskon Oa har fått tvätta en negarvit. Men om inte nu det här är bra. För vad det giftade mig att ha? Du ska lämna mig att Essebo i du slarvade hit i förra somras. Hon inte har gått in ut i din ating. Han var ju från Bennes. Och Göran är från Bennes. Pappa, vad är det? Pappa, är det svårt? Har du någon medicin som du ska måste ta? Göran! Konjak ska bodda. Vann har du konjak? Har inte du konjak? Hilding har. Vann har Hilding konjak? Slå och öppna lite av Göran då. Är det bra nu? Se nu nå lite till, jag kan ju inte vara sämre då. Tänk sig bättre nu. Ta nu in din flaska så lägger vi Jesus och den till hans. Vad är för där vad det bra medicinet är? Jag brukar inte halvdömt i aptetsis bilder för någonting. Men det är vad ramadropporna är. Finns det något mer? Hej lille flasko för det var bra medicin. Men Göran, visst sökte du en konjaksflasko från Taxfri? Nu sökte jag ju en svart Larsen åt mig själv. Men man måste väl. Jo! Taxfriheten till aptetsen! Hilding har talat mycket om mitt eho. Ramadis så bra är det. Det är nog annat än att i hästmedicin vi får gymmas. Ja, nu måste jag säga att läkekonsten går framåt. Nu kan de laga goda mediciner för din. Inte är konstigt att mycket folk är sjuk. Nå pappa! Nu ska vi börja smaka med lite mat nu. Jag har ju sivlagat fläsksås som färdig och pärorna är blöta. Jag är åtminstone hungrig. Jag vill inte ha fläsksåsen. Läkaren har sagt att jag ska vara försiktig med det. Att jag ska variera maten men och hålla tillbaka med fläsksåsen och kostirol och kitinat. Nå. Vad skulle han nu vara då? Men jag vet att det är fläsksåsen, jag har inte alls någonting emot. Nå, läkaren sa att som förrätt skulle pass bra med en soppo. En fräsch en kantarellsoppo till exempel. Och som huvudrätt sa läkaren att det skulle gärna få vana mörarits ut. Nu tar jag plogorna i maga och råkot ändre. Så en diffoven, en trikott eller en annan kreatur. Medium. Nå, är det en annan som härms på önskning utav en rejälan biff eller en annan? Ja, nå, han sa läkaren att som efterrätt skulle gå grönt så bra då. Med äppelpaj med vaniljsås till exempel. Han sa läkaren att i vaniljsås ni grönt så bra mot prostata. Nå, nå då. Ja, jag skulle ju inte få glömma medicin, men så en slurk bakett maten skulle jag måste ta. Just så. Så här ska vara en slurk konjak med äppelpaj och vaniljsås. Men skulle nu inte konjak, medicin, helst drickas med kaffe kanske. Jo, så var det nog. Kaffe är bra. Jag lägger fart på pumpi. Och nu tar jag ha lite svag lungorna. Så sa läkaren här att om jag skulle ha en cigarr
så ska jag suga på en stund dagligen. Dagligen så. Nej du, jag provar med en spegel framför i mun på mig. Och här kom inte till styrmer stimo på spegeln. Ja, läkaren vart och grömt ifrån, så jag sa att medicinskt sitt så jag dö. Kan du tänka, teoretiskt sett var jag död och rej. Helena, kom med igen, nu ska du få höra. Men vad är det nu, jag får ha handen, det finns ju någonting här. Ja men ta, då jag kom upp i pannrin så möter jag den till grannorna där i korridoren. Men vem var här nu då? Jag vet att det var Gunborg eller någonting till då. Och hon visste berätt att Stina och Hilding, de har vunnit på lott. På vad? De har vunnit på lott. Vad har de vunnit? De har vunnit på lotto. Vunnit på lotto? Ja, men kom ut sig då. 20 miljoner skulle ha sett var någonting. 20 miljoner. Just så. Och då har de firit på en rejso. Nå här skulle ju förklara saker och ting här. Men 20 miljoner. Tänk nu. Min syster är miljonär. Pappa är miljonär. Och här är vi. Som en fattiglappa som har halkat in i Wallenbergs släkt. Ta inte så tenan nu. Nu vet du inte ju.
Hej moffa. Hej. Fare. Ja. Är det bruskorna vad jag hittar lite innan? Det här skulle nog vara för dig. Ja. Ja, fare du. Lägg dig sitt igenom och koka. Ja. Ska vi få ut och köra? Ja. Ja, hej är det. Vart ska vi börja fara då? Ska vi fara det här fotbollslaget här mat? Kanske vi fara skåra standard här mat ikväll? Ja, så ni har ett förlama och under när du har fel på pissa sig. Skåra, vi har tagit upp där ligar i mat, skåra fota standard och spela fotboll. Nej, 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 det är bra! Lottolappa. Ja, det var nämligen så läs att Stina sa åt mig en dag i Geta Fendi Fora att de skulle få bort och att hon gärna ville henne och skulle skåda lottolappa åt dem. Ja, det är så fejt i lottosätt, vet du. Jag har sån för dig, hejo. Har du nu till det här sidan? Jag skulle inte jag hej. Alltså så fina gamme nukärne. Hon sa att hon ville ha en öreskova läst och ja hej som ut sig under de folk sig i farten och jag skulle säga öreskova läst och hej skulle Stina och ja hej var ju inbrott. Jag vet så följt så länge sa han. Det här vet du tar jag nog börja fundera om att i Hugo lite allt jämt vet vad jag är. Vad tänker du på? Jag tänker på dem till aktier hans som han har som han skulle måste sälja nu toi finstuki som vill köpa. No, varför sitter han nu och pantar på dem till aktier då? No, se du har tronat att bakom det här kärnkraftsbeslutet så var det en fördel till att ha ett eget kraftverk. Men vet du Siv hur vi skulle kunna göra? Ja? Ja, jag fick en idé igen. Du som färdas hit precis varenda dag. Du som sänder ju Hugo. Ja, sänder jag Hugo nog. Och om vi då dessutom skulle kunna göra som så att du skulle som klä ut dig och få skåda detta en gång. Klä ut mig en gång till ytterligare i världen! Vad tar en gång till? Skoja bara! Men du förstår att Hugo säger inte någonting och har ju döv. Så då om du klär ut det bra och ger det ut till vad helt annat du i verkligheten är någon utlänning eller någon tid då så då är det nog säkert smärtfritt. Då skulle du till exempel kunna låta att du är en kraftverksspecialist och få övertyga om att all det här små kraftverket är dödsdömd. Inklusive SU-kraft. Precis. Och då får ju förstås banken köpa aktier precis som du vill. Flickornas arv har det kanske värdighet om du ställer upp förstås. Nu kan jag henne! Här skulle man vara roligt att kunna lupa upp Hugo en gång. Bra idé, Göran! Norsk flaskgas AS! Norsk flaskgas? Vad håller du på med? Nå, vi får en räck och stekar upp en fälla med rock och man har tjöjva, hej.
laga tid ner på cellar där om du ska laga. Men se till så att det var någonting som inte skadar någon. Medicin bör det vara slut. Just så. Det är lika bra jag från min flaskorna med samma gång. Det har så gett du. Jag får rätt med brännvin ur bil. Kom var ur bil. Nu är det roligt att ni kommer och ska ha gamla föräldrar, va? Nu ska vi ta en lilla paus i Milla. Om ni nu inte riktigt vet var vi har kaffe på det här stället, så om ni går ut genom den till dörrarna till det, så tar ni till vänster med Bo Hendra, så går ni rätt på Ljus Johanna. Morgens. Jag sa föreningsbanken. Nja, säg inte Anna. Det var tom banken. Jag tänkte höra med det vår aktiehandel. Så som kursen i nöskor nu har en hel del till vin. Nja, nu räknar med det också. Ja, därför jag har en brandförsäkring. Om jag skulle råka till börja brinna. Hugo, jag sa att jag är från föreningsbanken. Föreningsbanken? Men är det inte samma människa som var hit bara för några dagar sa han och sa att du var från Sparbanken? Ja, det var nog jag, men Sparbanken finns inte med mig, det var en fusion. Ja, jag förstår. Jag är ju för här som jag har en allriskförsäkring om jag var en kollision. Nå, då är det nu med den försäkringsbanken den. Kan jag ta en försäkring mot att din pengar min bara försvinner? Inte henne risk att besparingar försvinner. Han skedde under hela bankkrisen. Jag vet nog att banken är helt under isen. Det var för att jag funderade om adressen skulle vara säkrare. Nej, jag får nog ge upp helt och hållet. Priserna som får gjort när aktiehandel med Hugo tar ju helt dödstackan. Men just så. Johan tar och puhakka vid Gilius och hela tjocki. Om jag har pengar under madrassen, vet jag vad ni är. Du kan ju fråga om vad ni där när ni mätt om att vara bättre skick. Ni kan fråga ett med notarie av din linser. Rådde gotta försäkringse! Var det så helt ut i bankförsäkringsen i? Ja men pappa, nu är du nyss sen i ilaka. Inte hur ju stackars kvinnor annars söter arbetet. Nej, hon gör det bra. Jag tänker inte sälja en aktie. Och banken, det ska borde lära sig att inte kasta huvudstyp in i aktiehandla sig. Nå, smakar laxen bra. Om jag fick skatte tillbaka. Nej, vet du. I det här landet räknar det som så att han som får till betala skatten har kan betala mer. Det är precis som att tappa en lasta hästen. Orkar du med det här så orkar du med det här. Jag frågar faktiskt om laxen smakar bra, du hyra. Jo, laxen är bra fisk. Folk säger det. Lite pepparstark kanske, men förrätten var god, den till salta tötslimsorna. Det var salt och rent söt i. Kåren gör han kan nog slänga sig ved sig med killa baban sen. Det var nog bättre. Kebab var det som vi tog åt dig kvälls. Nå, nu är här korvdjuren bra. Och nu kan det ju vara bra till få en annan här som jag lagar i Millan åt. Ja, men jag måste nog säga att du har tarpat upp det hårt med att laga sig det. Du är bättre än Siv. Och Stina och för har en. Jag förstår inte vad du måste gifta dig med att göra. Att en egen som du har förr. Har verkar ju till varit till snäll, ha? Jag tycker nog du ska kunna lämna, ha? Vet du, här som om det här semestern helt ska ordna upp i mitt liv. Här som om betorna ska ha fullt på plats. Ja. Jo! Nå, då du nu säger det så nu smakar henne lite upprast nu.
sa jag pappa Gulli. Mulli och Mulli. Vem skulle nu gå upp då och vara stilla så till bra? Vet du, här är faktiskt jag riktigt glad över att Stina och Hilding rejst bort. Säg så att vi hamnar och tar hand om dig. För har vi det grönt intressant. Jag vet nog att jag har varit grönt självisk och då jag har tänkt på det så har jag nog mest tänkt på Arvi. Men här har du nog säkert veta. Veta? Vakna lite trinn får jag väl vara i det här åldern. Veta sa jag. Men nu får ni vara hur ni vill med aktia och ärva sig och allt här det. Hövo sa att säga ju att vi har kvar till pappa. Han var dubbelt så tur med att de vann på lotto. Jag vann till. Och Stina vann 20 miljon på lotto. Jag säger nu till om jag måste på potto. Hej mamma. Hej moffa. Jag vattnar vidare mot en fäskelök och så. Om vi nu ska äta fäst så får nog börja iväg och köpa några fäskpenna. Vi har lagat hur den fisse som du fick igår. Novar och grömt god. Här finns att jag är på spisen om du vill ha. Bara stora de fisse. Nej, inte var stor. Så det är någonting nu har fått mig till stöd för. Du menar väl att det var så det mina ögonen? Ja, de kallar det en fiska historia. Kom nu sa han och säg att han var så stor så att din träsa römstar en hop. Jag tycker egentligen inte att storleksan har betydelse. Nej, så säg det allihop. Men äntar du inte att tala om vem som har fått stör? Jag brukar inte se upp ifrån den blir stor, ja. Jag tycker inte om den blir stor. Men det är ju klart, ska jag lagan få rätt i stolen så ska jag berätta om det allihopa. Alltså jag brukar försöka så många som möjligt på så kort en tid som möjligt. Jag menar det är ju ändå bara där vi kunde ha chansen. Sa han hem i Fagersta finns ju inte den här möjlighet. Men nu var jag rädd att ta i dig första gången. Och... Ja, nu var jag obehaglig. Så hårarna är slejmå. Ja, men gästas flickorna, vad är ni riktigt stan och talar om? Jävlar sig världen, du är det. Fy på er, satan att du är snuskigheter. Vad tror jag att henne? Jag fiskar sig. Mamma om dina sötters trauma för fiskar sig. Jag förstår faktiskt inte. Mamma kan vara lite konstig ibland. Jag tror jag ska få se. Fejl här att jag har så det. Och nästa så det. Men det här står rätt ut på sätt och vis. Står rätt ut? Tycker du det? Men här ska väl göra har jag först dig. Tycker det Johan? Är det bra så det? Ja, nu är så det som jag ska vara. Men här är ju som till skorra en häst i röven. Nej, ja, jag menar bara att hår det som en hästrumpa. Här ska ju vara så det är modernt det här, så det är allmän ju ha hästar. Men vad tycker du om byxorna min då? Fejlar är byxorna nu. Du säger inte så tjock ut i den där byxorna. Tjock ut! Du kan se tjock ut! Du har den byxorna då! Nej, jag menar bara att med den där byxorna så ser du ännu smalare lite. Fläckorna lite trendare om det är vad vi är pojkar, men det är väl någon som inte kan göra någonting åt här. Vad är det så trendare? Ja, då vet du. Väst om idéerna det biologi var det väst. Det var ju om att idéerna det med en vässan ålder. Idéerna det publicitet med det.
så börjar växa i tana. Och det ja, fettavlagringar. Fettavlagringar? Menar du att jag är fettabetta? Nej, all flickorna är. Nej, jag menar bara att när flickorna har en lite mer fejt. Det är runt gumpa. Jag syns nog på det här tömt i byxorna. Ni flickorna som mejtmaskarna lite. Mejtmassa har tjockare på mitten. Mejtmask? Du glömmer att spåra en mejtmask? Nej, inte alls. Ljud är det till Aleis. Mejtmassa är tyst här. Och här tycker jag om. Men att börja jämföra så det så finns likheter med allting. Färgo till exempel. Men vad har du läst om i biologi? No, i biologi. Men vi har nog läst om jordartre och näringskedjor och klorofylleri och... Men jag menar på tömteadesidorna. Tömteadesidorna har inte läst nå. Nå, lite du säkert bläddrar i den. Nå, hastot ska det vara på bilden, rätt i hastot. Jag har nya parfym. Vad tycker du om? Nog är bra. Mest är bra. Du är ofta nog god nu. Ofta är jag god förut då? Ja, jag är inte alltid jämt förstås, men för här mest är ofta du nog grönt god. Tycker du loftar åt då? Nå, det är svårt att säga vad det är loftar åt. Vänt nu! Det är bekant här. Ja, det är mentalosten som är loftar åt här. Det är mentalosten! Loftar är mentalosten! Nej, men du frågar ju vad du ökade till loftar och vänt vet nu så är det inte fel eller mentalosten att den kallar. Nog inte, Karin. Dina töjpar allihopa. Jag håller helt med. Alltså, jag tror att största fel är med Johan. Så att inte riktigt förstör sig på flickorna. Jag menar mycket annat. Vet du hur det ska göras med kvinnor, Anten? Vad är det slut på? Pojkar, du vet allt om stålboll. Och hon ska lägga massor på krotsi. Men flickorna förstör det inte sig på. Det är som bästen på vännerkläne. Det är en Louise som glömt han bort. Som hans dagar under väg, minne är kort. Sökt i förstaden, säger mamma åt mig. Försökt i förstaden, försökt i förstaden, det är ju inte som det. Glömt har du med Louise har mött en riktig man. En prins kom från Sveriges land, har hejtat Johan. Sökt i förstaden, säger mamma åt mig. Försökt i förstaden, försökt i förstaden, det är ju inte som det. Moped och hugga ved. Jag vill ha en ring, älskling hejt. Har hållit fram en ask, jag får en fejtan mask. Frågar, kommer du och mejt? Jag mötte ju det för bara några få dagar sen. Och nu förstår jag att jag mötte ju kärleken. Sökt i förstaden, säger mamma åt mig.
säger Nevo, vi har vunnit, säger Nevo. Hej, jag går igart till Hugo. Hej, ja, hej, jo. Det är ni som äger en stor del av kraftverken här i Finland, akkurat. En del är surkraft, men ni tar ju så stora del av kapaciteten i Finland, inte. Det finns ju nog i Matranvoima som vill ha lite stöd. Akkurat. Jag skulle visitera dem senare. Och besöka som ni säger här. Jag kommer från Nordnorge. Från en bedrift som heter Flaskgas AS. Flaskgas? Akkurat flaskgas. Vi har noterat att det finns ett stort behov av gas i Finland och Sverige. Av naturgas. Naturgas? Akkurat naturgas. Det är en gas som bildes i naturen på ett naturligt måtte. Ja. Ja, men det är ju en gas som jag tänder till. Mm. Vi har noterat att det finns ett eller ett behov. Säg som kockorna bor i sig två. Akkurat. Vi har noterat att det finns två behov av gas i Finland. Finland är inte självförsörjande av naturgas. Nej, inte nu mer, nej. Inte sa Emma gick bort. Och var en outtömlig källa på naturgas. Det var rent ut så lätt så jag fick inte nart en eldstugor på morgonen för då skulle jag ta i hus i Helsinki. Ja, nu är naturgas inte riktigt en sådan gas. Naturgas är något som kommer ur jorden, undifrån. Undifrån, ja! Ja, men nu gjorde jag med Emma. Men vi, nu har vi i Norge samlat gas på slike. På sådana flaskor. Och nu marknadsför vi ett koncept som är kämperevolutionerande. Så det sa de på 60-talet och de sålde centralvärma hit då. Och sa ni inte vi någon att en fanskap med oljebrännan, cirkulationspumpen och sotelden. Akkurat. Men nu är det historie. För nu har vi en ny system som kommer att göra att hela Finland kastar ut pannorna. Du måste säga helt ekorosko, annars drottnar nygås Henry gammal pannorna. Du ser vad ni oljebränner. Vi kallar för Oddvar. Oddvar? Oddvar Brå? Akkurat. Det är därifrån. Du ser vad ni oljebränner är en kombination av värme och lys. Mycket lys och mycket värme. Ja, det är en kombination av en dyname och en gaslamp som har som drivstoff så den enkla gasburk. När har du hört det här? Sputnik ger både värme och elektris. Akkurat. Du installerar den så den är bränner, pluggar i gasbehållaren och du har el och värme för en mån. Är det inte riktigt sant? Åh, tempesant! Baket det här kommer det inte att behövas någon atomklyvekraft och det kommer inte att behövas någon annan kraft. Men industrin då? Vad ska till använd? Det här lilla tuben är ju som en fjärt i skogen för vissa forest. Jag tyckte också att det var en fjärt i skogen som hade vilst. Ja. Jo, för industrin hade vi bara tänkt oss några lite störbehållare. Ja, som en ämbar ungefär skulle bo var vid vissa forest och ranniplastet vi har skådat. Så det här är nu då dön för surkraft och katanöje och allihop. Det kommer inte något att köpa ström åt dem mer. Nej, inte baket nästa viku. Se du, då har vi en marknadsföringsdrive och då är vi 5000 norrman som kommer till besök och visiterar varenda hushåll och industri.
Och baket här får nog esse urkraft hit att göra. Det var som tusan. Försök visa till all gasbrännaren den. Jag måste nog sälja dem till aktiemin förrän det var helt värdelös. Ett ögonblick! Men gästas i världen, vad var det som hände? Jag är ju oerhört en till tvivl och han. Nej men herrkas, i ge på millan där det behövs inte väl någonting. Men skadranjär, vart ni grönt mot? Men här är ju Siv! Inte så jag henne en gång. Hur i gästa värld har du spöka ut dig? Säg inte så det nu. Nopa här ju Siv. Nu och då har påstånd tekläder åt. Nå här har inte jag Siv. Inte ju här tina hembådar utstyr sen. Kans inte, men får ju nog hit annars om. Jaså? Nå, vad brukar Siv dära hit annars då? Bruk ni vara skrupa nu i lagkanst, Siv? Ja, alltså egentligen är det inte så långt ifrån sanning, Siv. Jag får faktiskt extra knäppna lite med till trim oljebrännare. Nå, nu är det inte en oljebrännare som behöver trimmas, Siv, oss. Vistinas alltså. Om någon ska trimmas så här, nu gör han. Du, Siv, du ska nog bara ha dit i det, du här säger jag. Och du, Göran, behöver inte ha första bästa chansen du får till smidig väg i pannrymmen med en hemvårdag. Men snälla Helena, nu tror jag nog att du har missförstått det här. Ser du, det var så läs. Vart tog du norsko med gasen väje? Med gasen. Hur är det ge? Och hon har inte med mig gasen ej i gasbildning sen. Nej, du ser Stig. Ring att du jag ska lura ej i faren den. Nu måste jag nå fanken i jag bryva gambert och inte sända dig en ej i dotro min hälda. Det vill jag inte. Det var egentligen Göran, Sibille. Nej, det var inte så det som vi var med om. Nej, du ska nog få förklara det för pappa om vad du med om. Här är en fall enkla, ska jag säga. Nej men, oj! Hej Justina! Hej, trevlig semester! Vad betyder det här? Vad säger du hit? Jag börjar känna som när boxboll eller något liknande. Ska du hela huset använda över mig kanske? Ska jag gå och fråga om Johan? Ja, men vad gör du där? Jag bor ju där! Inte är du heller! Det är jag med mig att sörma i bo! Men det är ju på resan. Ja! Det var egentligen pappa, Siri. Han ville se hur ni skulle bete er. Det var ett experiment. Oj, fanken i, vad det var roligt. Nu börjar jag vara gammal, jag tänder igen, nej, du tror mig. Norsk flaska! Det här är väl nytt någonting här. Jag har varit flöjdig på Stinas brons hit fram och tillbaka så jag har inte känd igen nej i syster och min helde. Ja men jag tyckte nog här hos all bekant tygnalejsa. Nej hörru, du tyckte inte någonting du! Du som inte ser Stina på kvinnor och trusko helde. Ja jag ska säga det här. Det är inte alltid så fanens enkelt. Jävlar! Vad är kom igen nu rej, ni har ju sitt för att ha dig flera veckor. Inte har vi vet att det var vi.
Pappa, vad menar du med det här kojtorna riktigt? För vad ska Stina springa omkring i eget huset och låsvarna hemhjälp? Kan du förklara här? Här sa riktigt ska kunna vara förbannad på dig. Är inte du att förbanna Stina? Nej. Jo, då blir jag förbannad nu. Det är ont nu flickorna, det är ju bara ett experiment. Du ska nog få se på experiment. Bara. Det är ju ont, jag kan nog roko. Men pappa, du rör på dig. Jag rör på mig snart 80 år. Men inte här tre sista veckorna. Hur läser i Stina? Brukar han röra på sig? Nu brukar vara ett posten. Nu och då till SO kluna lite ved och ja. Men det här tre sista veckorna så har vi nog varit så yntselig så här har vi inte naga i druka så det handtag. Hur läser ni med tvätta sig då? Pappa tvätta sig själv och går i bastu. Ha som behöver en lyfta sig i badkar och ur badkar. Och frotteras på ryggen över hela kroppen för att här är så bra för blodcirkulation. Och han ska inte heller ha ett glas champagne bak i badet, då är så bra för skelettet. Och här det är vinnerlig konjakspimplas i det. För ett konjak är bra för, vad här nu tar bra för? För blodcirkulation. Och här har vi det tre rättes middagar två gånger om dagen. Så det här har vi som någon värre restaurang. Fontell, korrkiosk jämfört med vad vi har vräkt i oss. Men inte har vi lidit vi? Men pappa, vad har du rätt lagt till mig för vannorna? Inte här behövs ta natog till pusslas förrigt. Men inte har jag mådna sämber vi? Mådna sämber vi, någon tror jag nog här inte. Men inte har vi någon mådna sämber vi? Jag har ju varit grönt avstressande och jag har ju lärt mig mytsi. Ja, vi är en semester. Och då har vi ju fått titta bra. Och jag har lärt mig till laga god maten. Ja. Vägen till mannens hjärta går genom magen. Du har riktigt varit bra, Tiko. Du hade nog förstås vilsta i 16 år, men otra du hittar väg. Och så har jag ju lärt mig till sen pappa på ett helt annat sätt. Jag har lärt mig till tente Helena. Nu vet jag att jag har två flickor. Så nytt allt frid och fröjd. Ja, det känns så lejsna lite. Vad mär ni börjar med? All miljonen ni vann på lotto nu. Ja, jag märar ju bara som så att 20 miljon kan ju inte sprätt iväg utan till planerna lite. Vad tar 20 miljoner, jag förstår inte. Nå, nu vet vi. I det här byet kan inte lotto vinna galus utan att allihopa vet vi. Men vi har inte vunnit på några lotto. Men Gudrun har sagt åt oss. Det här var hemligheten. Alltså Hilding har tre plus Lisa. Ja, vad får 20 miljoner på 3 plus Lisa så varför inte? Kom igen, bättre kan du. Nej, men åt dig, systerbrin, kan du nog säga, tycker jag. Men mamma, vad härligt! Hon har dess gollo kanske. Hur är broden? Gollo, jag har gollo! Nu tänk att du kan alltså din gollo av broden. Vi ska råka stå dit imorgon och jag kan knappt vänta. Alltså Richard Gerot om som styr hon alldeles gollo. Men Anders har ju helt underbar, tänker jag. Han har en helt annan form. Men du har alltså ödsligt på jorden alldeles, vet du. Så jag frågade vad tycker du om min ögon? Och sa att det glittrar som vattlyktorna på Nuffield i mörkret. Tänk så romantiskt. Han har nog bara det bunda sig på hjärna. Han bryr sig inte så om han har kräset. Är Viktor från Blodet på rätt? Ja, men det ska vara så nu. Lite praktiskt och gärna lite primitivt. Det där nya Stockholmsluckorna har jag hört.
Och den de gummistäver, den de höd, svart och de så sexy. Johan, Malke, Johan är så härlig. Du har så härliga broder. Värst var allting härligt nu mitt i allt. Inte tycker jag alls är något så tina för trivig och sant om vi kom. Då stod nog inte purmupojka med gummistövarna högt i kurs. Det hade jag sagt. Näppan älskling lilla sötare, alla saker om vi kan det komma en telefon. Det är din lilla fisk, det är Louise. Johan sa inte att du ska rädda min kläder bara. Du måste göra åt dig om du känner för dina kvinnor. Jag vill inte tala med Louise, har skippa. Det är bara purmupojka som gällde nu igen. Louise! Kan du komma hinna lite? Nå, hon är nu rätt med det Stina och Hildingas lottovinna sig. Nå, kom igen nu, en gudrun. Va? Hur är du kanske drömt? Va? Har du varit stummigt då? Nå, nu ska vi nog lugna ner oss. Men jag vill nog slå. Nu ska vi nog bara njuta av semester. Det här har vi haft bästa semestern vi någon gång har haft. Visst. Peppe Meo, drömt så av Koppland har vi rikt, men nu slutar vi nog. Ja. Det får nog räck nu. Få vara färdig spetakel. Johan, Johan, kom och se vad. Varenda vinterstad en pappa spejande om Sverige till. Och han längtar och han skadar på kalendern en gång till. Men då ringer telefon, han syvligt ropar hallå. Här är du tror han som frågar om han lever och hur han mår. Vi kommer hej till kära kära släkten. Vi är en måna, familjen och jag. Vi kommer hem till kära kära släkten. Och vi har med oss en ljuske varje dag. Och hans gård i oss parkerar och familjen rusar ut. Både skrålar, Volvo kokar och mamma ger ett tjut. Hela släktet tar emot oss, mammas kinder var så röd. Då han frågar, kom ni hit för oss, eller då får han röd. Vi kommer hej, vi kära, kära släkten. Vi är en måna, familjen och jag. Vi kommer hej, vi kära, kära släkten. Och vi har med oss en ljuske valia. Sista vi kostar för dörren, vår semester är förbi. Vi är rätt och med solen igen så bra fick komma hit. Och en liten mamma frågar med armar så som ni. Får jag fråga, har ni kundra nästa år en camping ny? Vi kommer hit till kära, kära släkten. Vi är en måna, familjen och jag. Vi kommer hej till kära, kära släkten. Och vi har med oss en ljus i varia. Vi är fram i sista verso. Det är dags till tack för oss. Dra oss tillbaka släkt med lysning. Dröjt och benen slå en kors. I årets gräs har vi skoja och publiken söka ro. På vår närans bekostnad som i Sverige råkar bo. Vi kommer hem till kära, kära släkten. Vi är en månad, familjen och jag. Vi kommer hem till kära, kära släkten. Och vi har med oss en ljuske varia. Vi kommer hem till kära, kära släkten. Vi är en måna, familjen och jag. Vi kommer hem till kära, kära släkten. Och vi har med oss.
Då går jag dit.